Det här är Godis riktigt skola. Idag ska vi lära oss att slå hyfsat. Det är mitt favorittrick. Och vi gör det så här. Innan du provar på sig slå hyfsat. Från så kör vi som är häst under dig. Och hiflip. Du behöver inte kunna en hög hiflip, men du behöver kunna en hiflip. Jag ska förklara hur man står när man ska slå hiflip. Du blandar helt enkelt. Du blandar. Från sig själv med en hiflip. Så här, kolla. Framfoten. Ganska rak. Ganska rak. Tån är lite utanför. Bakfoten. Kan vara långt här borta. Inget sånt här skit. Det är det. Ja. Kan jag... Att lära, alltså ni borde lära er regular curling. Så här bara.